Inte en kotte bor här. Kottar bor här. Men inga människor. Hej allihopa och välkomna till Seriet Bonsai Norden. Idag tänkte jag att vi skulle prata om bevattning. Att vattna bonsai-träd. Kan tyckas enkelt för de flesta, men det kan vara lite joxigt också. Jag ska förklara lite varför. Bonsai-träd, de är ju beroende av syre och de är beroende av näring och solljus och vatten. Och broms har vi mycket också. Och nu på sommaren, som det är nu i juli, så är det väldigt, väldigt varmt. Och vattnet har en tendens att dunsta väldigt, väldigt fort. Nu är det så här att bonsai-träd brukar i regel stå i grunda bonsai-krukor, vilket gör att det finns inte så mycket substrat i dem. Det gör ju också att vattnet dunstar och försvinner snabbare från dem. Därför är det väldigt viktigt att man hela tiden har koll på substratet så att det är fuktigt. Nyckeln till att bevattningen ska fungera optimalt, det handlar ju om det här, om substratet.
Och som ni ser så är det ju väldigt, det här är ju det är ju småsten va. Det är ju inte som jord som vi brukar tänka att träd och blommor och växter ska stå i. Så det är väldigt grovt. Det här är en blandning mellan lavasten, pimpsten, akadamma, små lekakulor. Men vad som är nyckeln, eller vad som är det bra med de här, det är att de består av, jag vet inte om man ser det i kameran, men de består av små hål, små porer, där vatten samlas och där syre kan gå igenom. Så de här är som tvättsvampar, eller som svampar, som suger åt sig vattnet. Tanken med bonsai-jord är att vattnet ska kunna rinna rätt igenom, men samtidigt hålla vatten. Och med hjälp av de här porerna så håller de vatten, men de släpper också igenom syre hela tiden. De släpper igenom luft helt enkelt. Och det gör att det kommer aldrig stå i vatten. För det finns en risk att de kan få rotröta om de står i vatten. Men om man har bonsai-jord, då är risken mycket mindre. Alla bonsai-krukor, alltså om man säger riktiga bonsai-krukor, de ser ut så här på detta är ju en vanlig bonsai-kruka. De har ju alltid, som ni ser, ett stort dräneringshål eller flera. Och så har man mesh där. Det är typ nät. Och det är för att hålla substratet inne i krukan. Sen är det ju så att beroende på vilket träd du har så har de också olika behov. Och vi kan ju ta något exempel kanske. Det här är gråvide heter den. Och den växer vilt här där jag bor. Den här gillar att stå i vatten. Den har fortfarande den här bonsai-jorden som jag pratade om. Väldigt grov. Vet inte den exakta storleken, men det är små fraktioner. Men jag blandar fraktioner, både stora och små. Vissa är väldigt petiga med det. De har jättesmå fraktioner till mindre träd och så har de större fraktioner till större träd. Hur som helst. En gråvide gillar att stå i vatten. Därför har jag den ståendes i ett fat med vatten i, så att den ständigt har kontakt med vatten. Samma sak gäller klotpil. Klotpil gillar också att stå i vatten. Och därför har jag den också stående i ett fat med vatten. Men man måste ändå hålla koll så att det är fuktigt hela tiden i jorden. Jag ska se om jag kan vrida den här. Mina träd står längs med huset så här. Det blir som en gryta. Det är ständigt varmt där under hela dagen. Så de är utsatta för solljus i stort sett hela dagen. Under sommaren så här, då kan jag behöva vattna kanske 2-3 gånger en varm solig dag. Och se till att de verkligen är fuktiga hela tiden. Det är lite skillnad när det är höst och när det är vår, när det regnar mer. Det blåser hela tiden här där vi bor. Nej, inte hela tiden. Jag kanske kan hålla den så här istället. Så, vad var jag? Jo, på vintern, då vattnar inte jag alls. För då har jag de här ståendes i vinterförvaring. Det fryser ju på här. Och en jord som är frusen, den kan ju inte ta emot vatten ändå. Så då behöver jag inte vattna. Men så fort det börjar töa och jorden börjar bli mjuk igen, då går jag alltid liksom känna varje dag om det behövs vattnas eller inte. Men som jag sa, man kan behöva vattna 2-3 gånger om dagen om det är en solig dag. Och det är just på grund av att träden står i en bonsai-jord som är väldigt lucker och där vattnet liksom kan rinna rätt igenom. Men jag har ju även andra träd som står i mer torv. Det håller ju vätskan mycket längre. Så då behöver man inte vattna. Men tanken är att du ska kunna vattna när som helst och hur som helst. Låt oss säga att det skulle regna en hel vecka. Då behöver man liksom inte oroa sig för att de kommer stå i vatten. För de kommer klara sig. De klarar det ändå. Så hur vet jag när jag ska vattna? Jo, jag brukar helt enkelt på morgonen så brukar jag känna i jorden om det behövs vatten eller inte. Det här är en tall. En liten tall. Kan vara contortatall, jag vet inte exakt. Den här har väldigt grovt substrat. Och så känner jag den här och är den blöt, då är nog allt annat blött också och då behöver jag inte vattna. Jag brukar vattna på morgonen eller på kvällen eller både och. Och det är för att jag vill ge rötterna en chans att ta åt sig av det vattnet jag ger den. För vattnar man mitt på dagen
och solen liksom står i zenit, då är ju risken att det där vattnet kommer försvinna så fort. Men det är en liten balansgång det där. När ska man vattna, när ska man inte vattna? Och som ni ser, jag har många olika typer av krukor och substrat. Men tanken är ju att alla ska få sin bonsaikruka som den ska stå i. Det som är grund och som har rätt bredd och rätt djup och rätt dimensioner helt enkelt. Och rätt substrat. För jag vill ju att alla här ska ha rätt substrat. Sen är det alltid att föredra att vattna med regnvatten. Regnvatten har en lägre pH, vilket de flesta träd tycker om. Man sänker risken för att salterna som kranvatten kan innehålla, saltmängden ska byggas på i träden helt enkelt. Det är ju bra att samla regnvatten, för som jag sa, regnvatten är bäst. Och då kan man ju ställa hinkar eller någon form av balja eller någonting, så kan man ställa dem vid stuprören. Så det är perfekt. Men jag vill ha en sån här stor vit plastbehållare. Ni vet nog vad jag pratar om. Så att jag ständigt har åtgång till regnvatten. För jag bor ju ute på landet, som ni kan se. Och vi har ju en borrad brunn. Men jag vet inte exakt hur mycket vatten vi har. Så är det. I samband med att jag vattnar så brukar jag även tillföra växtnäring. Det gör jag inte jätteofta, kanske en gång i veckan kanske. Vissa använder lite växtnäring hela tiden. För att hela tiden göra växterna, fast lite åt gången. Och jag tycker att flytande växtnäring är bäst. För det är lätt att hantera, det är lätt att mäta. Sen kan man ju också använda pellets till exempel. Men då finns det vissa risker med det för övergödning, och sen finns det också gnagare och fåglar som gillar att käka det där. För övrigt har vi byggt den här bänken. Detta är lekablock och impregnerat trä. That's it. Billigt. Ett enkelt sätt att få upp träden ifrån marken. Ser bättre ut, eller jag tycker det ser bättre ut. Jag ser träden mycket bättre. Lättare att vattna. Där ramlade den här ställningen. Där klipper vi bort sen. Nu ska vi se. Ja, här försöker man vara professionell. Här försöker man göra det intressant. Sånt där kan förstöra träd. Och det har det gjort för mig många gånger, att träd blåser omkull. Så det är också ett tips. Om ni har träd stående så här. Man kan ta ett band eller ett snöre eller ståltråd. Och så kan man liksom dra runt planket och krukan så den står på plats. Ett annat tips. Ställ stenar i krukan. De kommer hålla krukan på plats. Tips. De har ju stått på marken hela tiden, mina träd. Och det gör att de riskerar att bli gnagda på. Det har ju hänt liksom. Jag har bättre koll på dem när de står uppe så här. Och det är också det som är tanken egentligen med bonsai-träd. Det är att du hela tiden ska kunna se dem på det sättet som det är tanken att man ska se dem på. Här har vi en oxel till exempel. Du vill ju inte, så här ska du inte titta på ett träd. Då är det lite svårt att avgöra liksom hur ser stammen ut och sådär. Utan du vill ju se den så här. Beroende på vilken framsida du har givetvis. Men jag har nog inga framsidor. För jag har inte kommit så långt än i min bonsai-resa. Eller så vad ska man säga. Vad finns det med att säga om bevattning? Eller vattning? Vissa gillar ju att duscha sina träd. Det kanske ni har sett. Och vad är syftet med det? Jo, det är att öka luftfuktigheten kring trädet. Om de gillar det. Det kan vara en fördel att göra det om du till exempel ska byta miljö på ett träd. Om du till exempel tar ett träd inomhus och tar ut det trädet, vilket inte alla träd tycker om. Och då kan man duscha trädet innan, ta ut det, ställa det i skuggan och hålla på det sättet. På så vis så kan man göra det lättare för trädet att anpassa sig för utomhusmiljön.
Och så vice versa om du tar in ett träd. Jag har ju även sånt här jag kan visa. Det här orangea böset. Det här är faktiskt ett substrat som jag använder. Det är väldigt, väldigt billigt. Bonsai-substrat i vanliga fall, alltså lavasten, akadamma, alla de där sexiga sorterna, är väldigt dyrt. Och därför har jag hittat det här då. Och det heter SafeSorb. SafeSorb. Det här används i industrier för att ta upp oljespill och kemikalier. Och det här funkar lite som kattsand. Nu vet jag inte exakt vad det är för någonting. Det här består ju av olika mineral. Det ska i alla fall vara ofarligt för människor. Men det här fungerar precis som lavasten och som det andra som jag pratade om. Du suger åt sig vatten, det är grovt och det har en ganska schysst fraktionsstorlek. Och det är billigt. Men just nu så blandar jag ju substrat. Och det är bara för att jag är ekonomisk. Jag har inte hur mycket pengar som helst. Men man kan ju återanvända jord. Eller sån här bonsai-jord kan man återanvända och det är bra. Bara man inte får med sig massa ohyra och svamp och annat som du inte vill ha. Men nu är det faktiskt så att jag behöver vattna. Om jag inte har regnvatten så vattnar jag med vattenslangen. Då brukar det gå väldigt, väldigt fort. Kul att titta på när någon ska vattna, eller hur? Då tar vi den stora vattenkannan med spridare. Vi doppar den i regnvatten. Sen kan man också vara värt att tänka på att det finns vissa träd som inte gillar, som absolut inte gillar kranvatten. Som azaleor till exempel. De gillar sur jord och därför är det också bra att vattna med surt vatten. Och regnvatten är ju lite surare, alltså under 7 i pH. Nu vattnar vi lite. Och nu kanske många av er tänker, nej, vattna inte bladen, vattna inte löven, de bränns ju i solen, eller hur? Det kanske ni har hört. Men det där är faktiskt en myt. Det funkar inte så. För i naturen så regnar det ju ibland och solen skiner, men i så fall skulle det vara fullt med brännmärken på löven vart man än går. Löv och sånt kan brännas om det ligger mot typ en varm yta, som en varm fönsterbläck eller någonting. Om ett blad ligger på den till exempel och det är jättevarmt, då kan du få brännmärken på det lövet eller på det bladet. Bonsai-träd ska ju generellt sett stå utomhus 24 timmar om dygnet, 365 dagar om året. Om du inte måste lägga in dem på vinterförvaring, vilket jag måste göra, för här blir det kallt. Här blir det väldigt kallt. 20 eller 30 minus, då ställer jag in dem i vinterförvaring. Men det blir nog en annan video. En sak att tänka på. Om ni rotbeskär träden, då finns det en risk också för att man övervattnar. I och med att rötterna blir kortare, mer ömtåliga, färre, gör också att de inte kan ta åt sig lika mycket vatten. Och står du där och vattnar, då kommer de ruttna till slut. Så om du har rotbeskurit ett träd, så tänk på att vattna inte för mycket. Vattna lite grann, ställ dig i skuggan, låt det vara. Känn i jorden, lukta på jorden. Luktar det unket eller dåligt, eller det ser dåligt ut, eller du får ingen tillväxt. Tänk efter hur du vattnar. Så kanske du kan rädda trädet. Så är det. Jag vet inte om jag har gått igenom allting som handlar om bevattning nu. Det finns jättemycket att säga om det här jämt, hela tiden. Jämt. Men egentligen är det inte så svårt. Känn i krukan om det behövs vatten. Är den torr? Vattna. Stoppa in fingret en centimeter. Är det torrt? Vattna. Har ni rätt substrat, då kan ni vattna hur mycket ni vill. Eller doppa hela krukan i en balja med vatten. Funkar också jättebra. Regnvatten, jättebra. På vintern när det fryser till, behöver ni inte vattna alls. Är det en jättesolig dag som det är nu, kan ni behöva vattna ganska ofta. Men som sagt, känn efter först. Ni vill inte förlora träden. Någonting som ni håller på med kanske är år ut och år in och håller vid liv. År ut och år in. Och sen glömmer du vattna en dag och så är trädet dött. Och så har du jobbat på det trädet under en lång tid. Det är inte kul. Det har hänt mig. Jag har nog räknat ut att jag har cirka 130 träd
Jag har alltså 130 projekt på gång. Det ser inte ut så här kanske, men jag har en hel del inne också. Och i vissa krukor har jag fler än ett träd. Det är en jättekul hobby. Om du gillar träd, om du gillar natur, om du gillar att jobba med händerna, om du gillar miniatyrsaker överlag. Det är skitkul att jobba med bonsai-träd. De här kommer ju bli jättefina om kanske 5, 10, 20 år. Så kommer de här se jättegranna ut. Det är min förhoppning. Ha det så gott så länge, så syns vi i nästa video. Tjingeling!